Tjena kompisar, Mr. Aspen här. Hörde rykten om att Niklas Dahl står och tränar. Så jag tänker gå dit och kolla läget. Vad tränar han inför? Är det helgen? Helgens tävling tror jag. Vi får se. Tja. Tja. De skjuter lite i vär här så det kommer vara lite halvsvårt att höra. Men skit i det, vi pausar. Ja, jaha, det är inte ofta man ser dig på banan. Nej, ett år sedan. Ett år sedan, jag gjorde rent den igår. Fy fan. Fortfarande så gör du rent in oftare än vad jag gör med min. Ja, faktiskt, jag gör den en gång om året. Ja. Nej, normalt sett par matcher sen gör jag rent. På det för match brukar jag göra rent. Vad ska du skjuta nu då? Nej, jag ska bara skjuta. Vad ska du skjuta för match? I helgen, ja. Ockelbo var det va? Ockelbo. Ja, Ockelbo. Och ny. Ett nytt ställe. Jag har aldrig varit där. Det ligger uppåt. Ja. Ludvika, Gävle, ovanför där någonstans. Det är en bit att åka. Ja, vi åker på måndag morgon. Eller söndag morgon. Tidigt. Ricardo, Louise. Asså, ska de också med? Ja. Asså, Ricardo, ska du också? För länge sedan. Fan, vi har så jävla roligt när vi åker. Skitlänge sedan. Spänn, 20 spänn, det där låter dyrt tänkte jag säga. 50 spänn. Fan. Ja, ja, det är dyrt. Ja. Nej, det ska bli kul som fan. Ja. Skitkul, jag har saknat det som fasen hela förra året. Vad ska ingenting. Du ha du planerat med tävlingar då? Nej, ingenting. Men jag såg nu, jag fick massa sms nu. Eller med messenger om matcher. Om vill jag ska komma och skjuta. Men, det var väl den här Memorial-matchen i Eskilstuna. Ja, Marcus. Marcus, ja. Ja, just det. Frågan om han vill komma på. Ja. Så den, och den är ju den 19 tror jag var. Okay. Så 19 ska jag nog åka ner och skjuta. Eskilstuna är alltid kul. Ja. Det är gamla hedliga matcher. Skitkul där nere. Eskilstuna, ja, precis. Ja, de är roligt. Det är roligt. Ja, ni har träffat varje gång nu. Det funkar. Jag skjuter med. Du skjuter med min gamla hedliga. Stock 2. Stock 2. Extremen. Du har inte fräst den än, säger jag. Nej, men jag har en nya manteln som är lite sänkt i alla fall. Men den är inte fräst. Ja, just det. Optics-manteln. Ja, Optics-manteln. Ja. SRO. Ja. Kantstött. Den är lite sliten. Ja, den här börjar bli lite sliten nu. Men jag är skitnöjd med den. Den har alltid fungerat. Mm. Jag har inte det behövt... Det här har ju... Där är ju ja, manteln är ju från 2 år sedan. Den fick det är 2 år. Men mantel och pipa har jag bytt på den här. Mm. Pipan bytte jag 3 år sedan, manteln 2 år sedan. Vad skjuter du med? Nu ska vi se vad det är för något. Ja, det är SOB. Ja. SOB. Snyggt. Ja, lite... I en gecko jävlar. Vad väger den här? 18 kilo eller? Skittung och väl. Jag har asmycket ammo. Ja, men vi tar med oss lite träningsambo. Tobbe special. Vad är det där då? Tobbe special. Lube eller? Lube. Lube. Dubbelkolla den här varje gång innan du tar. Ja, ja, ja. Luktar en thai-restaurang. Jag ska smaka på det först. Men känner den smaken. Ja, känns bekant. Nej, nytt för i år. Väska. Ny väska. Ja, vad fan jag ser det. Den har inte jag sett innan. Nej. Den andra gick ju till himlen. Ja, det är slut. Som vanligt dragkedjan tar alltid slut. Men det får ju rum där man behöver i alla fall. Ja, toppfack också. Ja. Toppfack, ja. Stora sidofack. Den här är ju från... Det är ju svenska. Ja. Den sitter jag riktigt. Jaha. Ja. Den fanns inte normalt. Den här skulle jag sitta här. Det tog så jävla mycket plats här. Så satt jag på utsidan och sydde fast den också. Ja. Ja, är det verkligen du som har sytt då? Ja, eller så är det någon annan. Nej, den är bra. Jag tror att Ricardo Ruiz kommer bli glada för att den tar så mycket plats. Nej. I bilen. Nej, jag förstår. Tränga som jävla grisar. Nej, den är helt okej. Vi får se. Ja, ja, ja. Kul. Jag kör inte något annat som är nytt faktiskt. Nej. Förutom att jag ska börja skjuta lite igen. Det är inte gratis att skjuta i gevär. Nej, det
Nej, fan inte. Och det har inte bara blivit gratis att skjuta pistol heller. Nej, det är dyrt. Vad kostar SOB'n? Det här då, 3,30, 3,40. Fan. 3,30, 3,40. Sjukt ju. Ja. När jag började pröjsa 1,70 för Gecko. Jag började skjuta och ladda själv på 40 och så pröjsar vi 12 öre för tändhattar. 12 öre för tändhattar? Ja, ladda själv. Vad kostar han tändhattarna då? Är det en spänn? Inte vet jag. Ricardo snackade någonting på kronan. Men idag är det väl inte... Alltså när vi laddade förut då sa man ju att det var ju strax under halva priset. Idag är det ju inte. Det är ju liksom 80% kanske. Beroende på vad man får ta på för kulor och hylsor och... Hörru, ska du vara med och göra en glockfilm snart? Ja. Jag har ju en jävla massa glockar nu. Ja. Jag är ledig. Jag är ledig fram till tisdag. Jag går på när du är ledig. Är du ledig på måndag alltså? Är du ledig på tisdag också? Måndag. Vad var det jag lovade för något på tisdag? Någonting har jag lovat på tisdag. För Ricardo kunde ju komma loss på måndag tisdag tror jag. Han snackade om de skulle träna nästa vecka inför Oden. Ja. Jag kan träna måndag. Alltså ni tränar? Ja. Det är skillnad. Men jag tränar också. Ja, tränar på att göra film. Ligga på soffan är också en träning. Nej, det har jag sagt åt i många år. Träna mera, du skulle bli 20-25% bättre. Ja, träna men det är 20% dyrare också. Ja, det är där det är. Det är där det är. Skitmycket dyrare. Det är inte gratis den här sporten. Ja. Aldrig var det där. Nu skiter jag, ska dra. Men kul snacka lite. Ja. Vi gör en film snart igen om Glock. Skjut lite glockar. Ja, det ska vi. Vad är för glockar då? En 49. Vad var det? Var det 17? Det är 17. 19? Nej, det är 17 mantel med en 19 stomme. Och så var det, det var tvärtom. Det var långt. Det var långt och kort. Ja. Långt de har de kom inte på något, alltså de gjorde en 49. Skitsamma, jag har en 49, sen har jag en Glock 45 hemma. Ja, sen polisens. Ja, med tritium. Ja, med tritium. Ja. Sen har jag en Glock 19 med TB. Ja. Och sen har jag en Glock 22 med guld. De hedliga 22-orna, det är väl 40-orna? Nej, förlåt. Glock 44. Ja, 44-orna, ja. Jag hann nästan göra hela filmen. Ska den ligga också. Ska du ha den där? Ja, det är klart jag ska. Det är klart jag ska. Ja. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Bli medlem om ni vill se en IPS-grundkurs. Ja. Den är nice. Ja. Så hörs vi i nästa video. Ha det bra. Hej då.